Jeg heter Annika Rose Hansen, jeg 32 år, og jeg leser til Marsna for skoleskap. Nå du transkjent og høver ikke fra Maldkolle. Når var det du fant så da at du kjenner ikke transfer? Jeg fant det at du lenger seg henne. Jeg er nesten noe som jeg lever vi i langt tog. Nesten, det er noe som jeg lever i langt tog. Jeg kjenner jo ikke til noe helt annet. Men jeg tok avgjørende avskiftet kjenen. Jag kommer ut vid tusen år. Det har varit för under 2 månader sedan. Jag har alltid varit sin annorlunda än henne. Jag passar bättre in i det som lilla jätterskola än det som lilla rönskola. Men tar jag fan det av, alltså att det var konfolk, psykiskt. Jag vill vara en väldigt kraftfullt arm, tanna arna. Det är väldigt under, ja, tull i skolan där man kan se. Ta fan något sånt där att att jag var konfolk. Jag har alltid till dem spalt vid min vänfolk. Spalt jag spel, har vi bytt om tjänstrader. Och det gjorde ju fyra att kunna vara konfolk. Fista versionen jag säger det här var en ordentlig av vinkon som är. AG, vår campingvåkning tjänar. Och så vet, kom jag sent ner om. Och så ber man ju ta sig. Och så fortalte jag när jag säger. För allt man inte hattas av vinn, mannet där. Rävligast hos Sjön faktiskt. 1,5 år sedan kanske. Han är limer i LGBT-samfunden Scholver. Så han var så stärkligen skiljande. Och man kan vara så tack som har haft så fitt vänfolk. Ät mer. Jag är min vanlig vänmän. Eller vanlig utan man sätter och skasar. Det här som inte är LGBT-are till dömes. Har varit inte så stärkligen väl mot dig. Omkvar mot honom är så mega stolande. Och det är jag super säkert om. När tror du att du har förälskat dig? Att hon har fiskat för jag har varit till Lacknan och fortalt det för mamma och så fortalt det för bachmannen och så är det enda så fortalt jag det för pappamannen. Eller mamma har fortalt det för pappamannen och pappamannen kom hem och körde morgon med att locka mig. Och när tror du så har köpt förnamn? Det är så småst. Vi följt någon som fortalt det. Vi tar inte förrän jag säger det med vimman att jag släger mig faktiskt att nu är det en helt nästan identitetsskift som ska till. Något så lite som han blev till hon är så ringt av henne så vi känner inte följt sig. Eisen som är bara ringt av henne med vi till att man blir alltså ju rådfäst och jag hade något att säga stinsna. Nu är det en som bäst är rätt av följt ta i det sida han vill med ett la mycket gamla namn men är själv är så rädliga skiljande i fyra att det är rådfäst och några folk är inte helt van vid det. Så tar det er folk som allra helst inte stannar mer så stärklande ner. Att folk som inte känner så här. Ta lite inte snäck ut det. Men tatt folk så rönn jag som bästa rätta ting. Hur ser du så folk som tatt folk kommer att säga skrivet? Det är en känsla nu mer. Jag vet inte hur. Alltså det är. Jag vet inte, det är prik också. Alltså färre syns det snarare i boken. Men det är alltså överkomligt. Alltså man. Alltså jag tar inte tjata i män. Men är rönnar rätt att det är fullt snö. Men de som är föräldrar är rävliga tjata i snitt till att till hoppa in och se det. Säger hon. Föräldrar som är fullt fri. Jag ska inte säga att det är att ta lättast och tänka från dig ett. Men det är att mega stolande. Och det är bara knyta och ta den skärman. Att det kommer ut. Vill du yngst att du är först satt själv? Alltså jag vill huxa om Gustav Verus i tjej vill fan transkjent. Men ett av det enaste jag livar vid. Hvis jag skulle ha varit glädd och inte vara transkjent så må jag vara född och göra en ögon kroppen. Jag har ångat en yngst att det inte varit hans mer kan man säga. Kan du ta Lars det? Vara transkjent? Ja. Jag har lärt mig bättre älska. Jag har också räknat er jag har brått några veckor nio. Jag tror bättre att visa mina känslor i fyra fall. Jag har inte som önskar arbetet vid. Tror jag att tar du gav mig till samma borster så är det som jag gör det. Så ber jag också räknat att föra från falken. Alltså, du är där men du är inte ordentligt här. Det enda som jag huxar till er är att den där fasaden är uppe, hon ska vara uppe, hon får inte nio. Men nu tar hon erfär nio. Jag tror så mycket bättre att sätta mig in i stöden till folk och trösta folk och få tröst från folk och du vet vara glad, alltså vara här och inte bara huxa in i hötten som jag känner men vara, alltså kom i kontakt med folk.
att jag tar när fasaden var uppe vart här så ett kämpe fokus på den där bara sitta på rollen uppe. Det är särskilt den största. Arne kom oss inte förut, så kom jag oss som ett sannkänt manfolk. Det var något som tog jag att det klarar sig att leva så länge, eller så vi så fasaderna, alltså det måste skiftas. Men det hjälper bara, alltså det var så lappalöst, det har ju alltid en liten löte. Och så får jag beina vid och ger till efter att man röjnar lustigt att följa, men det kämpar sig en tog att du behöver fokusera på vad det säger. Och du vet, jag måste viska för kvinnlig eller... Det var störst folk som Olivia. Och jag har alla dina baktankar, du vet, om några år så ger det, om några år kommer ut. Och du vet, ta ju äldre så blir det bättre. Och till att jag säger vad man tjatar över 12 år, ta säger vad man tjatar över 15 år, och så tar jag över 16, ta över en kvinna, ta säger jag över 16 år, ta över 20 år, så är en kvinna. Men du vet, ju äldre man blir, bättre du att hantera dessa stövningar. Alltså, vi får säga att jag sörst. Men ju mer att du kämpar emot jag vill att du kör, ju mer jag babblat upp en njöt där. Och du vet, tar du så öppna slusen här så är det bara... Kan allt du har hänt om du har bott uppåt långt vid att komma ut? Att det ganska är just i köpen? Jag ska inte säga till att jag inte är livande, men jag vet att inne i mig så har vi en jävla mörk och steg. Vi är att en haft nekmare självsätter än jag har nu. Och några tendenser som jag har för som till dömes kunde vara till vanta för mig själv. Jag ska vara nekst stärskare nu än det är nu. Jag tror inte att säga om jag har varit en statistik som jag inte har sett eller inte sett när man lever. Men som det visar sig att troplatsen är till det att förkänt folk som inte får att ta hjälpna som de har bruk för det, eller transkänt folk som inte får att ta hjälpna som de har bruk för det, ändå som oftast i självmord och sådant. Men jag vet, det är inte bara sådana glad och prov personer vissa inte har kommit. Är du glad nu? Jag ska inte säga att det har brötts oss ner, men jag är nekligare nu än jag var för en år så egentligen dömes. Jag tror inte bättre att passa på mig själva. Och jag har lärt snäka omfattningen som är runt om mig det dagliga. Alltså mina starfällager och min tattaste vinfölk. Och man bara på om mig appar. Nästan som om jag vet att komma där på en annan utgång. Och det är ordentligt lär för jag kunde ordentligt engagera i familjelöv och så är vi vinfölk och sådär. Jag måste inte inte gå igenom själva bors i väg. Men du vet, nu rör man bara att älska så gott som tillbringar.